2565 eh, Den här grafen föreställer en potensfunktion. Serum här. Sen skulle det se ut så är C, Y är lika med C moleklyserar med X och 7 till A. Eh, ska vi titta om vi kan lösa den, vi får se. Eh, men som vanligt så tar vi den här då. har vi 1 och 20. Den här punkten. Och den andra punkten är 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 och 10, 20, 30, 40. Och vi ska använda de två också. Okej, okay, vi kan börja med Y. Är lika med C multiplicerat med A upphör, äh, nej. X och 7 till A. X uppe 7 till A. När punkten 1 och 20. Ni kan välja att börja med 8 och 40 ändå men jag väljer 1 och 20. 20, 30, 40. Ja, eh, då har jag 20. Är lika med. C det vet jag inte. Och X är 1 upphöjt till A. Och 1 upphöjt till A är hela tiden 1. Det spelar ingen roll. 1 gånger 1 gånger 1 gånger 1 ändå. Så har vi cr 20. Nu är vi klara med c. Då har vi c är lika med tjugo. Jag glömde att nämna att det är 25 och 46 för matematik två. Eh, Okej, okay. då har vi den andra nu då. Skulle kunna byta penna. Så att ni vet att vi har olika annan nu då. y är lika med c multiplicerar med x upphöjt till a. När punkten är 8 och 40. Då har vi 40 eller lika med eh, C som är 20. Och sen 8 upphöjt till A. Sen tar vi 2. Det är 20, så den här blir 1. Jag tänker medan jag skriver. <laughs> eh, det blir 8 upphöjt till A. Och då har vi 2 där. Nu hänger jag med. Okej. Okay. Nu, hur ska vi lö lösa A då? Man kan lösa den här genom att se till att de har samma värde, är samma bas menade jag. Så om jag skriver här nu då, jag har 8 upphöjt till a är lika med 2 upphöjt till 1 egentligen betyder det. Jag har 8 som är bas här, jag har 2 som är bas på högerled. Men 8 kan man skriva som 2, multiplicera med 2, multiplicera med 2, upphöjt till a är lika med. 2 upphöjt till 1. Nu börjar det likna någonting. Så den här 2 med 2 med 2 är samma sak som 2 upphöjt till 3 upphöjt till a är lika med 2 upphöjt till 1. Eh, det finns eh, potenslag som säger så här om jag har 2 upphöjt till som säger så här A upphöjt till x, upphöjt till y, då kan jag multiplicera exponenterna x gånger i gånger, inte minus, gånger. Eh, då gör jag här också, så har jag, om jag går under här nu, så har jag 2 upphöjt till 3 multiplicerar med a, är lika med 2 upphöjt till 1. Då Har jag samma, samma basen nu då, så kan jag se till att... Ja, oh, se till värde A oh, så att det blir ett på höger led. Så gör jag så här. 3A måste oh, vara lika med 1. Om jag dividerar med 3, dividerar med 3, så A oh måste vara en tredjedel. När är vi redo. har vi här nu då, vi skriver på gul eller orange kanske. Skriver på orange. i är lika med, vad blir det? c som är 20 multiplicerar med. x det vet inte vi, där är äh, variabel. Men a vet vi, en tredjedel vår funktion för den här för linjen i 2565 eller 2546.